Vad hoppas du att folk tar med sig från ditt föredrag? Jag hoppas att det har ökat deras bild av döva. Förståelsen för dövas kultur och att den är fantastisk och att teckenspråket är ett väldigt rikt språk. Jag hoppas också att fler går med oss i vår kamp för ett erkännande av dövas kultur och kulturarv. Att det lyfts och synliggörs.